Ja, jag hoppas ni köper nu den där boxen som kommer i april 2005 med flamingo. Eller vad, är det någonting mer den ni håller att tillägga? Ska du prata alltså, med mig? Ja, nej, men jag går in och så fortsätter du. Ja, det kommer ju en CD och detta också, säger du till då, va? Var det inte Hasse du skulle prata? Ja, men du kan alltså säga först och så kommer Hasse. Vad är det mer grejer den ni ska... En box? Ja, en kylbox. Ja, det är en box och en box. Ja, jag trodde det var en DVD. Åh, herregud, och hur många har jag inte hört talas om? Nej, säger du då? Ska jag vara med på den? Säger du då? Det är ju görroligt. Den är ju görrolig. Ska jag vara med och sjunga i den boxen? Och vi ska försöka och liksom sminka upp oss lite grann till nästa gång vi tar.